Bror, lyssna, din lilla pussy. Bror, du sprang. Vi har kamera, du sprang. Du sprang. Hallå, lyssna, din idiot. Din lilla idiot, du kan inte fucking slåss. Ingen av er kan slåss. Bror, jag är född slåss, bror. Bror, jag vill slå sönder er 1, 2, 3. Hur fan tror du ska ta någon här? Vi kollar på familjen, mannen. Fattar du inte vår bakgrund? Brorsan, hallå bror, lyssna. Lyssna bror. Bror, jag lyssnar inte. Lyssna bror. Men om du lyssnar här, det var inte meningen att du lyssna. Bror, håll käften bror, jag vill inte höra det där. Bror, håll käften, jag vill inte höra det. Det var inte meningen det skulle bli så. Du kommer inte till någon av mina syskon. Var det Jesse eller Omega? Ingen i min familj ska mucka mig, fattar du? Fattar du? Säg att du fattar. Säg förlåt mannen, säg förlåt. Förlåt mannen, lyssna på mig. Jalla bror, fuck you mannen, kicka härifrån.